Han är one of a kind, Ingmar Stenmark. Hans rekord från skidbackarna, de står sig ännu. Men nu kliver han in i en ännu outforskad värld. På torsdag släpper nämligen skidlegendaren Stenmark sin första bok, som fått namnet Mästaren. Och det är en bok som kommer något tidigare än vad som först var tanken. Och han skriver den delvis för sin 9-åriga dotter Isa. Jo, hon vet ju ingenting. Eller ja, hon vet ju lite grann att jag var skidåkare. Men hon, för henne är ju pappa. Jag är ju inte någon jag är ju inte Stenmark, om man säger så. Mm. Så att, på sätt och vis är det väl, tycker jag det är bra att det finns en bok där, ja, hon kan någon gång läsa. Det finns ju tidningsgrejer och där det står vad jag har gjort. Och, ja, kan ju vara kul. I boken berättar Stenmark bland annat om uppväxten i Tärnaby, vänskapen med Stig Strand och relationen med sina två döttrar. I Mästaren visas bilder från Ingmar Stenmarks barndom. Läsaren får även följa med på den framgångsrika karriären bakom kulisserna och ta del av Stenmarks privatliv. På en av bilderna i boken står Ingmar tillsammans med sina två döttrar, Nathalie och Isa. De betyder jättemycket, så naturligtvis, som alla som har barn vet väl det. Och det är ju som du säger, stor åldersskillnad, men ja, det är ju roligt på olika sätt. Alltså med Nathalie som är äldsta dottern, hon, då höll jag på att tävla, så att jag var nog ingen riktigt bra pappa då. Men nu med Isa har jag mer tid, så att jag är väl lite bättre. Men ja, jag tror nog att mamma Tarja är nog bättre än vad jag är som förälderroll.